fram nu. Ja, det är ungefär så långt jag ser. Men jag startar med lilla snigeln. Jag har redan skrivit ett gäng med färger här, så skärmdumpa den. Vi kommer gå igenom en drös med bruna. Jag sparade färgerna som jag målade tjejen med, så att jag tänkte vi skulle använda ungefär samma. Så, nu rycker jag lappen. Så skärmdumpa, sista chansen. Så hud kör jag mina egna eller vanliga färger. Börjar med 00. Som sagt, jag hoppas att det syns och hörs bra i alla fall nu, även om kommentarerna och det verkar helt vajsing. Ska vi se så jag inte gömmer mig själv eller skymmer mig själv. Det blir ju lite tråkigt om jag inte ser vad ni skriver för någonting. 04. Malin tror att hon ser det vad jag ser som sista. Jag har ingen aning om det har kommit något mer. Men, eller vad kör vi nu? Ni kanske kan vara lite behjälpliga med varandra om det är fler som ser kommentarerna eller om det är någon överhuvudtaget som ser några kommentarer. Om ni kan kommentera på varandra och hjälpas åt lite grann. Önskar jag att jag hade kunnat haft en ytterligare en telefon eller någonting tillgängligt, för då hade jag kunnat tagit om någon hade kunnat hjälpt mig med mess eller någonting, men jag kan inte göra det samtidigt som jag sitter och sänder. Dags att börja fylla på lite pennor snart, tror jag. Färglagt mycket på slutet när alla nya här har kommit. Hej Sabine! Som sagt, vi har lite vajsing med kommentarerna här nu idag, så att jag är inte alls säker på att jag ser allting som skrivs. Men försök så, någonting kanske poppar fram och jag ska försöka och svepa fram kommentarerna och se om de laddar upp eller hur det gör. Vi får göra det bästa av det. Man kanske har strypt bredbandet helt. Då blir jag lite sinnig. Så. Och Linda ser jag har kommit in. Hej Linda. Som sagt, jag ser inga kommentarer alls här. Jo, nu ser jag. Sissi ser och hör och Åsa ser inga kommentarer och hej Sabine. Det är ungefär så långt som jag har koll på just nu då. Så, lilla pojken, vi gör så där. Måste ta upp den där så långt så. Ja, någonting sånt. Får det väl bli, tänker jag. Jag börjar med det ljusa. Och då kör vi lite utav de här 30 färgerna. Nu kommer inte jag riktigt ihåg hur vilken jag börjar med, men jag tror jag börjar någonstans här på mitten och kommer köra till det ljusa. Lite osäker på hur många jag har använt här. Jag måste testa mig fram.
Så se om sniglarna blir ungefär lika i alla fall. Den där kanske jag använt som mörkast. 37 börjar vi med. Ja, huvudsaken ni ser och hör bra i alla fall. Det är väl det som är viktigast här. Så, tar vi 35. Ni får väl ladda om ni har några frågor, så tar vi dem på slutet. Eller så försöker ni att få fram dem så gott det går nu. Om det kommer poppar upp några kommentarer. Vi får se hur vi lyckas. Och som sagt, annars får ni hjälpa varann och svara lite grann om det är något. Som någon vet kanske. Sen har jag ingen aning om hur sniglar ser ut, men i min fantasi så är de säkert så här bruna, misstänker jag. 33. Bara kolla om det är något. Ja, precis. Kommentarerna verkar helt ha foffat upp någonstans. Ja, men det är tur att ha en bild som rör sig i alla fall då. Alltid något. Och så kör vi lite 31 som det ljusaste på hans byxor här. Är det någon som har något trick för att få igång kommentarerna så får ni hojta till då. Så får vi se om vi andra ser det eller inte. Det lär ju visa sig, tänker jag. Och sen till de här ränderna. Vi ska se, jag måste prova mig fram lite grann. Den där kanske. Ja, vi tar 33 till ränderna. Försöka köra lite någon form av varannan här. Det är ju som de här riktiga sniglarna, en del av dem i alla fall. De har som en liten volang längst ner där de kryper. Så att jag tror att Maria försökte efterlikna den lite grann. Undrar just, ja, måste kolla. Bara så. 35 kör jag med. Går ett varv till med den så blir den lite mörkare. Copic lägger ju alltså lager på lager. Så ju fler lager desto mörkare. Även fast man använder samma färg. Tills då pappret kanske är mättat i något steg.
Så det gäller att se upp och inte köra allt för mycket. Nu ser jag din kommentar, Linda, för jag fick lov att svepa fram och tillbaka. Och att Sabine skrev att det hörs och syns bra. Och det, ja, det är för väl det i alla fall. Alltid något. Man får vara glad för det lilla. Just det, jag ska inte simma ut han ur bild här nu då. Vi ska köra kappan och det nu då. Och då ska jag gå in på de här med lite mörkare färgerna. Ska se om ni ser dem. 17, 18 och 29 ska vi köra lite då. Och jag börjar med det mörkaste. Det gäller att ha välvässade pennor på sina håll här. Så hoppas att ni förstår att jag skämtar när jag säger så, för man vässar inte Copics. Det gäller alltså att ha pennan ganska rätt uppstående, desto finare spets kan man jobba med. Och så gäller det inte att ha klabbiga pennor. Så jag lägger in lite grann där jag tycker att det ska vara lite skugga då. Eller lite mörkare kan man väl säga. Är det hela jackan? Ja, det är det va. Jag byter till 18. Så kan man ju välja hur mycket man drar ut. Beroende på hur ljus och mörk man vill ha det här nu då. Hade jag velat haft en ljusare så hade jag lagt mycket mindre och lagt mer av den sista färgen. Sjutton. Ja, man får swipa fram och tillbaka med kommentarerna lite grann så verkar den liksom ladda upp sig typ. Jag vet inte riktigt. Glömde visst mittenfärgen på armen. Jag tänkte säga att ni säger ingenting, men det kan ni ju ha gjort och jag ser ju ingenting ändå så att. Hjälpte inte så mycket idag. Tillbaka till ljusaste.
Försöka få med det på armen här då. Och så här fram på kappan. Försöka blanda ut kanten lite grann. Nu lär jag nog vrida den här lilla gossen lite grann. Ska vi se då. Nu syns han, va? Så. Jag går in med den näst mörkaste igen. Det är 18. Bara få markera lite grann mer skuggor. Eller mörkt. Bara ytterpytte och sen den ljusaste igen. Oh, ser ju inte vart jag har bilden ens en gång. Dålig på det. Som ni ser, för varje lager jag lägger på så blir det lite mörkare hela tiden. Även fast jag har den ljusaste. Jag kanske spelade med någon ljusare färg på hon, men jag kommer inte ihåg. Det får väl vara lite skillnad på dem då. Så kanske. Då är frågan, jag tror att vi tar skorna i samma färg. Jag ska bara swipe-wipa lite grann här, så. Tack Sabine. Och tack Mia. Om alla butiker som säljer Copics, om de har refiller, det vet jag faktiskt inte. Det är nog ett eget val de gör, Malin. De kan ju garanterat ta hem i alla fall. Sen om de väljer att göra det, det vet jag ju inte. Så man kan ju fråga. Men nu kommer det alltså nyare filler. De har gjort om utseendet på dem. Det kommer bli smala, tunna flaskor som nästan ser ut som en chaupenna. Kommer refillerna se ut. Så refillerna kommer alltså vara ungefär hälften så mycket i som de ser ut idag. Förhoppningsvis så kommer det vara ett annat pris också då som matchar, att det är mindre i förpackningen. Men det kommer ju vara betydligt lättare att förvara och ha refillerna så att säga. Och det är väl positivt. Jag har inte sett dem live än, men vi får väl se. De skulle komma under våren, sägs det. Jag tror att vi har delat lite grann på Copic på Facebook och visat hur de ser ut. Det finns filmer ute och lite sånt. Och jag har ingen aning om varför de har ändrat alltihopa. Men det är samma färger, samma nummer, samma koncept på refillerna och så vidare. Det är bara att de har gjort om flaskan och utseendet. Nu ska vi se då. Nu ska vi köra lite. Varannan på den där snigen också. Då är frågan, sa flundran, vad jag har använt för färger. Men vi provar. Vi tar 37. Har jag nog inte använt på henne, men vi tar det på honom. Nu ska jag inte tro att jag skrev ner hur jag målade henne direkt. Det glömde jag ju av. Jag sparade i alla fall färgerna, så tänkte jag att det kommer jag ihåg. Och det gjorde jag inte.
koncentrera mig lite så jag blir tyst här. Och sen tror jag att jag haft den mörkaste här nämligen. Jag ska bara checka lite kommentarer igen. Nej, får inte fram något mer. Malins angående copycrefiller är den sista jag ser som kommentar. Jag kör 29 här. Dålig spets på den här. Helt klart behöver byta. Den börjar bli lite sladdrig om man säger. Och så har den fått någon liten extra tofs. Och det är inte så bra om man vill måla på ett ställe och så målar den bredvid. Vill ni se ett spetsbyte eller ska jag vänta till efteråt? Det gäller att tillräckligt många hojtar nu så någon kommentar kommer fram. Jag ska alldeles strax swipa och kolla efter om det är någon som har skrivit någonting. Så. Oj, nu vet jag att det nu rasslar in. Nu ska vi se om man får gå in och ur för att se stort. Upp och ner i flödet. Ja, precis. Man får trixa lite grann, tror jag. Ja, jag ser, verkar ju se liksom ungefär hälften av kommentarerna i och med att jag ser svar på någonting som jag inte har sett början på, typ. Lite intressant. Ja, några säger spetsbyte. Ja, men då tar vi ett spetsbyte. Jag ska bara flytta hand lite grann så inte han kommer i vägen för färg. Och så ska jag trolla fram en spets. Just det. Jag hade nog... Jag har gjort en liten sån här i min väska. Det som är bra att ha är nämligen deras egen lilla pincett som ser ut så här. Så ser den ut, den är inte så stor och sen som ni ser så har den alltså tänder. För att man ska kunna grabba tag i spetsen. Så den är användbar. Och så behöver vi en ny spets. Och det är då, jag ska visa en förpackning. Jag kommer inte riktigt ihåg vilken som är ny och vilken som är gammal. Tror att det här är gamla förpackningen. Kanske ska jag göra så här. Så. Det är nog gamla förpackningen och det här är nya förpackningen. Så de säljs i tre pack. Och tyvärr har de väl gått upp en del i pris så att de är inte superbilliga. Men det kan vara värt det ibland för att få en penna som fungerar lite bättre. Men vi har en spets där. Och vi ska ta våran, den här. Den vill jag ha bort. Och som ni ser, det här var ju liksom... Men vi byter den här först. Vi kanske ska ta en liten... Eller ta en rengöring i samband med den där också. Ja, som ni hör så krånglar jag lite grann.
Jag viker ihop ett litet papper och så tar jag min den här. Och så ska jag, vänder jag på den lite grann så jag får lite sånt. Så tipset är alltså att man inte klipper av den där lilla snutten utan man skruvar av korken istället. För då kan man ta med sig den här flaskan mycket enklare utan att det läcker. Jag kan säga att den kommer läcka hur gärna man än försöker sätta på den här röda korken som följer med. Vi ska göra igen den här så. Ser lite bättre ut i alla fall. Ni ser att det var ganska skitigt i den där korken. Dåligt papper då. Men när många kör tops och bomullstussar och jag brukar ta ett hushållspapper som jag viker ihop och så snurrar jag ihop det och stoppar ner i korken. Det funkar bra. Det får duga. Nu då. Är ni med? Vi ska se. Nu har jag en massa kladd här under. Vi har en sån här. Så. Och så tar jag alltså tag längst ner här nu mot spetsen. Och så drar jag ur den. Så. Och jag kan visa vad som händer när en spets går sönder. För den här, vi ska se om man kan få den att dela på sig. För ibland när de blir riktigt dåligt skick så delar de på sig. Och då kan det rätt som det ser ut så här. Håller jag i skuggan. Men ni ser, alltså den här spetsen kan dela på sig. Och då kan man inte göra så mycket utan då måste man byta spets för man kan inte måla med den där pyttelilla nämligen. Så det är soporna som gäller för den där stackaren. Han hade ganska mycket färg i sig i alla fall. Och den här nya då, den tar jag med fingrarna bara och så trycker jag in den. Så. Sen får den här helt enkelt ligga en stund. Den här kommer att suga i sig färg från pennan. Förmodligen så behöver jag fylla på den där pennan lite grann också. För att spetsen har ju innehållit lite färg och den här kommer suga åt sig en hel del färg från pennan nu då när den blir fylld. Så att jag ska droppa i några droppar också. Jag kan säga att Copic-pennorna och refillerna, alltså allting har höjts. För Japan höjde sina priser med 25% eller 30% här bara för något år sedan. Och det påverkade ju även Europas marknad. Ja, Åsa, du kör de här. Det är mina resereserv rengöringsduttar som jag brukar tipsa om. Men det är ingen som säger högt, som sagt. Utan i och med att det här är också isopropylalkohol funkar bra och färglägga med. Det är isopropyl i de här också. Så vill man inte ha massa blöt vätska med sig så kan man slänga i några sådana här i väskan så funkar det. Då kan man rensa en penna med en sån här, kanske två om man har tur. Ja, som sagt, vi får se när den här har tänkt att suga i sig lite färg. Jag ska plocka fram den refillen så vi kan fylla på också lite grann. 29 pratar vi om va? Där är refillen. Och då är ju liksom det här att titta här. Titta på pennan, vilket nummer det har, är det samma? Titta två gånger, titta tre gånger, titta fyra gånger helst. Jag kan säga att det har hänt att man fyller fel penna. Och det blir tråkigt. Så då gör jag helt enkelt så att då plockar jag ur bakspetsen. Och den behöver jag inte ta med pincetten, den är lättare att ta med fingrarna och bara dra ur. Och sen tanken är väl att man ska stoppa ner den här pipen här i för att fylla. En del fyller genom att droppa på spetsen så suger den i sig. Det funkar också bra om man inte ska så mycket. Men jag försöker sikta och droppa. Och jag kan tänka mig
Ja, 20-30 droppar skulle jag nog kanske tordas dra i. Jag tror inte att den var så välfylld från början. Så nu ska jag koncentrera mig och räkna och sikta. Så, typ 30 droppar. Den är milliliter graderad här på kanten. Det är även de nya. Så att man ska kunna ha i pennan då ett visst antal milliliter. Och då ser man när den töms alltså, och så vet man. Men det törs inte riktigt jag, för jag känner som att då överfyller man pennan och det är dumt. Utan fyll lite i taget istället och så provmåla med pennan helt enkelt. Så den där kan med fördel ligga lite grann utan korkar så att det får jämna ut lite tryck och grejer. Nu syns det lite grann där. Nu börjar färgen komma i spetsen. Så nu, den behövde nog lite påfyllning för att kunna börja suga i sig. Ska vi se om vi har några mer kommentarer här. Jag fyller alltid på via den tjocka spetsen, så jag drar alltid ur den snedskurna. Ja, vi ska fixa 3 och 4, Kristina. Jag ska testa nu på söndag. Vi ska faktiskt köra kurs på streamad tjänst och se om det funkar med 1 och 2, genom att vi inte törs träffas. Och funkar det bra så tror jag att jag ska fråga om det är okej att köra fler kurser på det sättet. För nu kommer det ju uppenbarligen att dröja innan det går att träffas igen. Och då tänker jag att då kanske vi kan få ihop lite folk som vill gå resten av kurserna också. Ja, den där får ligga nu, för nu, titta, nu är den nästan klar. Den har sugit i sig. Färdigs. Kändes som att den var lite torr fortfarande. Den behöver suga i sig lite mer, men vi sätter på korkarna och så får den ligga en stund till. Nu ska vi se vad vi ska köra på. Ja, jag skulle ju naturligtvis ha haft den där på hans hatt då. Jag skulle ha hatten mörk, men vi får göra kanten först då. Zoomar jag in lite grann här så ni ser någonting. Så, vi tar kanten med de lite ljusare färgerna först. Vi kör 37. Känns som att jag har glömt ett öra där i. Ser ni att det är ganska ljust? Känner att jag vill åtgärda det innan jag glömmer det. Jag bara tar en 11. Så. Klart. Och sen ska vi ha, vi tar 35 här nu då. Fortsätter på mössan. Gör kantbandet lite ljusare. Eller ja, det ser inte ni än då, i och med att ni inte ser hatten. Men jag tänkte jag skulle ha hatten lika mörk som hans kappa är, så att säga. För att hålla mig något så när till ungefär samma färger och inte blanda in 1000 olika system här nu då på det bruna. Jag har suttit och lekt fram och tillbaka ändå ganska mycket. Så. Och så 31 som sista här nu då. Blända ut dem lite grann. Så. Jag checkar lite kommentarer. Ja, ibland väger jag pennan när jag fyller på. För då har jag lite koll på hur mycket det kan tänkas gå i den. Så en full sån här penna, sketchen, med korkar och allting, väger ungefär 14,6 gram. Så man måste alltså ha en våg som tar tiondels gram då, om man säger. Blir det inte så?
minst 0,1 en decimal. Gärna 2 decimaler. Eller nej, det behöver man förresten inte. En decimal behöver man. Utan decimal är lite... vad funderar på nu? Jo, nu ska vi testa om den mörka pennan har gottat till sig. Så då kör vi 29. Och så ska vi köra hans hatt. Bra, jag ligger inte lika långt efter idag som jag har legat tidigare, tror jag. Är det skarpt eller är det bara jag som tycker att det är suddigt? Och det var ju förstås en bra fråga eftersom jag inte ser svaret. Jag ska rocka in och se om jag ser något svar på den. Inga mer kommentarer som jag ser. Nej. Ja, det borde inte vara något problem att hålla kurs online, tycker jag. Frågan är ju vad Copic tycker om det. Men det är ju ingenting som filmas och sparas, utan det är ju live just där och då bara. Så. Och så går vi på 18. Och som ni ser så lyckas jag alltid få korkarna upp och ner. Men nu orkar jag inte vända på dem ens en gång. Jag hoppas ni ser ändå. Han vart han lite oskarp, men ja, han är nog lite som han tycker, den här. Ja, men då kan jag gå ungefär på den bilden jag ser själv då, tror jag. Så ser jag att det är hyfsat skarpt, så borde det vara ganska okej ändå. Så försöker jag rätta till det om det blir... värre. Så. Och så ska vi få till de här ränderna då.
Ja, ibland lämnar jag en liten vit kant för att få en liten ljusglimt. Ibland går det bra, och ibland går det mindre bra. Det är lite som det gör sig. Som sagt, det beror på hur smala pennor man har just för tillfället. Det kommer ju faktiskt bli två sniglar som målas idag. Ser ni? Det finns ju en till här. Och så ska vi ha någonting att måla i mitten där med. Kommer inte ihåg vad jag målade med sist, men nu tog jag den här. Och så tror vi att det blir bra. Ja, vi ska gå in och köra lite hår också. Hitta på mina. Hårfärger. De kanske ligger på bordet. Ja, det gör de. De där kör vi till hår. Allihopa upp och ner. Så då. Och som sagt, här är ju ett sammelsurium nu av bruna och grejer. Så, håret 49, 29 och 39. Det blir ju inte många hårstrån på han heller, så att här också. 29 nästa. Och 39 sista nu då. 39 ljusast. Egentligen så är de lika färgstarka allihopa, alla tre de där, eftersom de slutar på 9. Men det är olika färggrupper, alltså olika typer av bruna. Vad heter det då? Kommer inte ihåg vad det heter. Det står i våra böcker så fint. Men sista färgen, eller sista siffran på korken är alltså styrkan på färgen. Och den andra indikerar vilken färg det är. Och bokstaven indikerar vilken grupp färger den hör till. Så E står för Earth Tones. Nu kör jag Snacks påfyllning. Ifall ni undrar varför jag smaskar röra på det. Tack för prosit där, Sabine. Nu ska vi göra själva snäckan. Den är lite intressant, för jag kommer inte riktigt ihåg vad vi körde med, eller jag körde med från början. Men
Vi kör då bara. Jag tar 39. Ska rycka båda korkarna för alla där. Och så börjar jag alltså i innerkant här. Den här snurrar ju sig hela vägen. Nu känns det som att jag skymmer hela mig själv. Jag vet inte om jag gör det. Det vart brunt, brunt och brunt idag. Det var inte så mycket färgvariation. Men ni som älskar brunt, ta tur. Sen går det såklart att måla sniglarna i vilken färg man vill. Det finns ju 1000 miljarders olika bruna färger på en snigel. Fast jag vill nog se en blå och en rosa snigel också kanske. Det kommer vara gulligt. Så! Ta en lite ljusare. Jag tar 33 och ser om det är för ljust eller inte. Det märks. Nu har Marie svarat på någonting och varit fyndig här som jag missade. Du menar ljusbrun? Det måste ju vara orange eftersom vi sa att mörk orange var brun. Då måste ju ljusbrun vara orange. Det måste ju vara logiskt. Det ligger ju kvar, Kristina, så du kan ju titta när du vill sen. Och vi har ju en hel snigel kvar. Den han håller i handen är kvar. Så det vart nog lite långt idag, tror jag. I och med att vi strulade från början. Och så har vi ett motiv som tar lite tid här. Så idag blir det lite långkörning. Nu tar jag YR27 förresten. En orange färg för att få lite mer gult i den här snäcka, men jag vill fortfarande ha lite de här skuggorna som jag har lagt i botten så att det är lite mörkare. Så får vi se om jag lyckas med det här. Så. Och så tar jag den andra lite orangeaktiga, YR 24. Och nu ska jag möta upp det här utifrån istället, tänkte jag. Så. Där under kan vi köra lite skugga så. Så
Så ska vi ha in lite mer här inne. Vi tar... ja, vad ska vi hitta på då? Kanske någon sån här. Ja, vi tar en... den är 17. Ja, men precis. Om du vill ha lite highlight så då går du från båda håll så att säga. Om du vill lägga det ljusa på mitten i den här stirken istället, då lägger du även ljust utifrån. Då blir det väldigt, väldigt tajt som det är mörkt om man säger. Det blir ju en pytteliten. Då får man verkligen vara försiktig med hur mycket man lägger in så att säga. Jag försöker lägga in lite mer mörkt för att få lite mer kontraster. Jag känner det är svårt att inte skugga sig själv genom att jag helst vill resa på pennan så mycket det bara går. Och sen försöka. Ta den här lite grann. Jag blandar några bruna och den lite orangea. Se om jag gjorde någonting mer åt den där stackaren. Kommer inte riktigt ihåg. Vi lägger ett lager lite 33 tror jag. Bara för att få tona ner det gula lite grann. Jag ska ta bort för mycket. Men... smälla man får ta i så fall. Kan gå in med den ljusaste gula igen. Och möta upp lite. Som sagt, man kan ju bygga några lager i alla fall innan det börjar bli översvämning i pappret. Och de lägger sig faktiskt ovanpå varann mer än vad man tror. Man tror att det inte ska synas. Men det gula slår över lite grann så att man får ändå lite... mer gul ton om man går över med en gul över någonting brunt. Det är ett bra tips i hårfärger och sånt där också. Så. Och så bandet som sitter fast. Kanske vi ska... måla lite också. Jag körde 37 och då pratar vi E alltså då. Och det här är 35. Och så tar vi 30. Nej, vad var min 33 då? Den hade gömt sig. Där var den. 33. Så. Och så kör vi någon riktigt mörk till knapparna. Då får det bli 39. Bara för att de synas lite grann. Nu ska jag checka kommentarer. Inte så mycket. Tack Linda. Då är pojken klar va? Då är det lilla snigel där. Mini, mini snigel. Ska vi se om vi kan lyckas måla han på något sätt. Jag kör 35.
Häby verkligen. Prov på vad vi har för pennor. 33. Nu är frågan då. Jag bara plockar fram en random grå här. Och så hoppas vi att den inte kräks när den var så slitet. Och lite mörka horn. Och så gör vi väl om den här snäckan lite grann igen då. Gör samma. Snurr på den här lilla. Oh! Stackaren. Jag vet inte, jag bara plockar lite random i mina bruna färger här nu. Utav de som jag har använt. Och så en utav de orangea gör färgerna. Ska jag försöka städa upp lite grann sen det jag målat utanför. Så. Swipe eller swipe med lite kommentarer här. Är den lite suddig nu igen? Vi ser, ja. Om man vill vara med då. Oops. Så. Han far runt lite grann, men vart det lite bättre kanske? Så vart lilla snigel. Jag ska fram med lite sudda här. Några sådana där. Här har vi varit lite utanför kanten också. Jag puttar in det innanför med den här nollan. Det går liksom inte att sudda ut det, utan man får skjuta tillbaka färgen dit den kommer ifrån eller där den hör hemma helt enkelt. Så. Och som sista steg nu då, så ska vi köra. Lite grått, lite riktiga skuggor tänkte jag. Passa på och kom på ifall det är någonting ni vill fråga över. Det verkar ju komma fram några kommentarer. Så vi kan väl prova att ha någon liten frågelåda på slutet här tänker jag. Jag plockar fram mina W här som jag tänker skugga med. 3, 5 och 7. W alltså. W, 3, 5 och 7. Kanske ska skriva upp dem också. Nu vet jag inte riktigt vilken av dem jag använder, men det beror lite på hur mörka färgerna är. Jag tror att jag måste gå in med 7 faktiskt, där det är lite mörkt brunt.
Som till exempel här med hatten. Eller mössan eller vad man ska säga. Får en liten skugga efter kanten. För att ge lite dimension. Att någonting ligger framför eller bakom. Armen skuggar lite av det han har på bakom sig. Såklart. Hela den där kan vara i skugga. Och vi ska se om vi ska dra den här eller... Nej, vi ska dra den andra i snäckan tror jag. Jag tar trean till ansiktet. Det brukar funka bra på hudfärger. Bara lägger lite under luggen där. Och så kanten här där kläderna är. Och en liten skugga under snigen kanske. Och så får vi se om... Nej, det räcker nog inte till där. Vi ska nog ta femman. Ni ser, alla tre vart använda till slut i alla fall. Så. Även fast det här är lite framåt så lägger vi i alla fall en skugga här. Bara för att få lite dimension. Stämmer ju inte riktigt om ljuset kommer framifrån här att det blir en skugga där. Men jag tycker ändå att det ger lite... Man får fram de olika lagren bättre. Nu ska vi se då. Så är den här lilla snäckan. Och då kör jag faktiskt lite över kanten. Så att det kommer lite grann på båda. Gör inte så mycket. Så får man en liten skugga på den också. Eventuellt en lite hårdare skugga här. Lite försiktigt. Det var där jag skulle lägga den. Den mörkare får vara nere på... Oj, vad har simmat ut ur bild här då. Och då går jag även att lägga den mörkaste lite grann i håret om man vill. Så. Tror jag att vi har fått med... Allting. Det mesta i alla fall. Nu ska vi se då. Där är hela kittet. Både tjejen och killen. Så. Hoppas att de är hyfsat skarpa. Jag vet inte, det var inte... Jättebra ljus, men det kanske är ljusare på kameran än vad jag ser här på. Om man lägger skuggor på marken, nu ska inte jag göra på dem här, för de här behöver jag skära ut och lägga på förpackningarna sen. Men jag skulle tänka att man lägger bara skugga lite framför, lite bakom. Så där och så lite under fötterna, lite bakom själva foten. Bara ytterst lite hade jag lagt skugga i så fall.
Och sen brukar jag blanda några grå, ljusbruna, beigea, lite allt möjligt beroende på vad jag tycker att vad marken har för färg helt enkelt. Ja, vill man ha gräs så kör man ju gröna såklart, och vill man ha grus eller jord eller då, då blir det brunt. Så att det där beror lite på vad man har för backe helt enkelt. Så plockar man några och så gör man så att det blir lite textur i det hela. Så man lägger inte, i alla fall inte jag, inte jättenoga. Tusen tack hörni, ni som kommenterar. Jaha, men fortsätt Linda. Det är bara att färglägga, tuta och kör. Om och om och om igen. Så att det... Och sen det som jag brukar säga, det här är ju mitt sätt att måla på nu då. Eller färglägga. Alltså, det är inte säkert att det är så himla rätt. Men det funkar för mig. Och jag tycker att det är kul, så då är det bra så. Tänker jag då. Se om den ljusar upp sig. Tänkte om vi fick bättre ljus. Om man stängde av det jag hade, men det så var det ju inte. Det är nog som det är det. Ja, några frågor på slutet. Ska jag se om jag kan trolla fram dem. Annars får vi köra lite frågelåda i någon tråd på i Facebookgruppen helt enkelt om det här. Inte under kappan. Var tänker du då, Kristina? Skugga på marken menar du? Att jag inte lägger skugga här? Ja, det beror nog på alltså hur mycket. Jo, men en bit. Och det beror på hur starka skuggor och om det liksom är skuggor och mark eller vad jag är ute efter. Så kan det nog bli. Oh, dåligt sudd. Och kladda lite grann. Så det får man känna efter lite grann hur mycket man vill köra skuggorna så att säga. För det är klart att skiner solen så här så är det klart att det blir en skugga efter kappan också. Men ibland så vill man inte ha mer än lite mark precis runt fötterna. Ja, det har nog laggat åt allihopa, men jag hoppas att det har gått att se någonting och jag hoppas att det går att spara det här så att det går att titta på det efteråt kanske. Då kanske det inte laggar lika mycket. Då kanske kommentarerna rasslar på i all takt, eller på sig vanlig takt. Det, jag vet ju inte. Här är förresten färgerna igen, om det är någon som vill ha koll på dem. Som sagt, en evig blandning med dem då. Ja, tack. Alltså det är ju lite så. Färgbyte och påfyllning och sånt, det blir ju sånt som man får göra rätt som det är när man sitter och färglägger. Så att det kan väl faktiskt vara bra att få med det också. Så man inte bara tror att ja, det sköter sig själv, höll jag på att säga. Utan det, ja, det hör lite till. Och det är tur att det går att göra, annars har man ju stått där utan penna. Och det är samma där, vill man köpa refiller, börja med de som man använder, alltså de pennorna man använder mest behöver ju refiller först, så att det är de man kanske köper. Ja, vill du redan att jag börjar en ny, Åsa? Jo, men vi ska väl försöka få in någon mer i veckan, tänker jag. Jag vet inte riktigt, torsdag kväll kanske är bättre än fredag kväll. Vad säger ni om det? Ska vi försöka på torsdag kväll? Se om det kanske funkar lite bättre. Så får ni ha en liten tråd med önskemål till den då, eller har vi redan önskat? Ska vi måla Kristina på torsdag? Kristina eller Kristina? För det vet jag att det var någon som vill se henne också. Eller flera var det väl.
Så vi kanske redan ska bestämma redan nu att vi målar henne. Torsdag vid samma tid, runt 7 kanske. Kan det vara något? Mm. Toppen, skriver Nora. Bra, då har du i alla fall gått fram. Vi kör på torsdag då. Ska försöka komma ihåg att skriva in det i min egen almanacka och få in det på alla parametrar. Och påminna. Som sagt, nu har jag i alla fall skrivit ut min egen Kristina här. Så att får vi måla henne då. Ja, det verkar inte vara någon som har några större frågor just nu då. Kristina är någon som vi hade gratis i helgen här för de som var på kroppen eller alla andra som kunde. Så att hon var gratis i shoppen så man kunde plocka hem henne. Tyvärr så gick det ut på söndag kväll. Så att, men hon finns fortfarande i shoppen om man vill köpa henne. Men hon var bara gratis under den perioden under helgen. Så att. Men hon finns där, en ny diggis. Så det är ingenting som har varit framme förut utan hon är helt nyritad. Och troligen så kommer hon som clear stamp framöver. Men just nu ligger hon som diggi. Alla våra diggisar ska vara märkta HV. Och är det någon som inte är det så är det för att jag har glömt det. Men annars är de märkta H och W. Hänglar och wings. Så det sitter en liten sån kråka på de flesta diggisar. Gör det. Ja, men stort tack för att ni stod ut idag nu då, fast det var lite strul med kommentarer och lite vajsing med det mesta verkar det som. Men på det igen bara så försöker vi på nytt. Men tack för att ni hängde med gänget. Så ses vi på torsdag då, om det är någon som vill kika mer. Ha det så bra allihopa. Hej då med er.